Veckans avsnitt presenteras av Team Sportia, klubb och företag. Välkommen in till Per på Hagmarksgatan 56. Hejsan, hej hej. Avsnitt 11 och idag skulle vi till Hålahult. Idag är det Hålahult, ja. Det stämmer. Så vi kör direkt. Det gör vi, absolut. Oskar den andra och Sofia invigde det här 1900 på Hålahult sanatoriet. På Hålahult sanatoriet, det var ju för de som hade problem med TBC. Det finns ju 5 stycken sanatoriet i Sverige. Och genom att det var så mycket TBC på den tiden så ville ju de, Oskar den andra Sofia, bygga sjukhus. Och då var det ju lämpligt att rekognosera här uppe i Bergslagen. Och då tyckte de att Hålahult var ett ställe som det var hög luft. Och då hittar de det här stället 1897. De åkte tåg till Ervalla station och från Ervalla station så åkte de med hästskjuts hit upp till Hålahult när de invigde 1900. Sen börjar de mer och mer att komma hit upp med patienter. Så det var 104 liggplatser som var belagda på 1925. Jag köpte ut 96 och hade hållit på en 4-5 månader och dividerade med landstinget för att köpa. För att de hade ju annonserat ut att de skulle sälja. Vi pratade inte pengar eller någonting utan vi pratade om vad jag skulle ha till. Och sen när vi var klara med det, då gick vi över och pratade pengar. Det tog ett par månader till innan vi var klara på att jag kunde köpa. Landstinget hade ju planer på att riva alltihopa. De skulle riva alla hus, hela byn skulle rivas bort. Hade jag då som målsättning att renovera ett större hyreshus här och villan här borta. Men det kom ju folk och sa att kan vi inte flytta in där och i det huset och så. Nej men det går inte att bo där. Så. Ja men vi skissar lite på hur det ska se ut. Och, så att idag bor det ju 15 hus här. Då. Närkekil är en gammal kyrka från 1100-talet. Vi hade en kyrkoherde som hette Gösta Sköldebrand här från 1939 till 1963. Och han var väldigt intresserad av Hålahult sanatoriet. Så han var där uppe en gång i månaden och höll andakt för patienterna i deras stora matsal. Här vilar de som var patient på Hålahult sanatoriet som inte hade någon möjlighet att få en egen gravplats på respektive plats de kom ifrån. Och bakom mig här så har vi en minnessten från Hålahult sanatorie gravplats. Herren, du är vår tillflykt. Och det betyder ju att de som inte hade möjlighet till en annan plats så fick de vara här vid Närkekils kyrka. Och framför mig så har vi ett
kors. En dam som hette Eva. Hon jobbade på Håla Hult sanatoriet under en viss tid. Hon fick TBC under den tiden och jobbade där. Så hon fick också vila här i Kils kyrkas minnesplats. Jag är här och spelar in ett tv-program för SVT som kommer att sändas i höst, som heter Aktionssommar. Det är två stycken tävlande par som får en summa på 3000 kronor vardera som de ska försöka att förvalta så gott som det går. Och sen har vi två stycken experter som kommer att komma in och avgöra hur duktiga de har varit helt enkelt. Håla Hult är ju fantastiskt och det är ju så otroligt vackert här. Många trevliga människor också och kanonfina grejer på auktionen. Så här, man får bita sig i fingrar, man ropar in ganska mycket saker. Men det får vi inte, utan det ska vara tävlande att göra. Här har vi den personalen som jobbar under den tiden. Och det var 64 stycken som var fast anställda på Håla Hults sanatorium. Men alla de här människorna som är på bilden här, de finns inte i livet idag. Mer än ungdomarna som sitter här nere. Den sista som var i livet, det var min far, Lennart Jonsson. Han stod där och han var 92 år gammal. Och han sa alltid så här åt mig på de sista åren när jag bodde här uppe på Håla Hults sanatorium. Lär dig det här, Kurt, för att det kommer du en gång ha glädje utav. Det var Håla Hult, sanatoriens minnen och historik. Ja, det var riktigt kul att få vara där och filma. Och speciellt att få komma in i byggnaden. Det var otroligt mäktigt. Kan bara hålla med, instämma. Vi har ju lite grejer här, såg jag. Ja. Det låg. Bland annat så hade vi ju turen att få vara med i tidningen häromdagen. Ja. Ja. Verkligen kul. Riktigt häftigt. Det är första framsidan för min del, så jag är otroligt glad. Ja. Mm. Och inte bara e-brev, det har kommit in vanliga brev. Yes. Gamla hediga. Med kort från Håla Hult faktiskt. Mm. Jättefint. Jag vill inte säga vem det är från, för jag vet inte om personen i fråga vill vara med. Men jättetacksam för souvenirbilderna från Håla Hult. Ja, då är det en ny vecka har vi lärt oss. Och eftersom det är varannan gång så är det din tur att välja då. Ja, det är det. Och eftersom vi sitter här i minneslunden idag. Just det, har vi glömt sagt, men vi är vid kyrkans minneslund. Ja. Hedrar de som inte är med oss längre. Alla bygdekämpar, män som kvinnor. Och då tänkte vi med nästa avsnitt att vi ska hedra de som finns med oss. Ett program om bygdens människor. Yes. Och vad som döljer sig bakom deras titlar och intressen. Mm. Bra val. Ja, jag tycker det ska bli sjukt kul faktiskt. Och en tävling också. Ja, just det. Vi kör tävling. Mm. Vecka 12 här blir det. Tills dess så ha det bra. Ha det bra. Göran Lindé från Länsposten. Nej, men hej. Hejsan. Hej. Får jag ställa några frågor?